The Jinx. Hallå, hallå! The Jinx och välkomna till Murder Mystery. Vi börjar som innocent. Så det är dags att börja jaga guld. Och jag tror att vi drar det här hållet nu den här gången. Alla verkar dra... Oh, tack så mycket där. Tack. Alla verkar dra åt andra hållet, så drar vi detta hållet. Och då borde vi få lite mer. Hello. Tre stycken. Hörrni, glöm inte att trycka en tumme upp om ni gillar Murder Mystery. Tryck gärna en dubbel... Nej, inte dubbel. Förlåt. Men en trippel tumme upp. Fasen. Tryck en trippel tumme upp för mer Murder Mystery. Och speciellt Murder Mystery med er. Tittare. Speciellt ni som finns i min Discord som jag spelat med förr. Det kommer bli mer av den varan alldeles i denna närtid. Och nu börjar vi med, som innocent igen. Dags att samla guld. Jag vet inte vem som kommer att mörda oss, men någon kommer göra det, känner jag. Såvida inte vi plockar allt guld som gör... Som, wow! Någon är mördare. Klart det, någon är mördare. Dö. Men glöm inte kika in Discorden. Det var det jag skulle säga. Discorden, länken till den finns i beskrivningen. För det är där vi spelar med varandra. Oh, shidaisy. Där ja, don't kill the innocent. Så är det faktiskt. Där. Oh. Fasen. Fasen. Vi gör så. Då ska vi se. Oh, den här banan igen. Varför är den trappa där? Jag tror jag kollade på den innan. Men det här hållet har vi aldrig hoppat för på den här. 35% 35% chans att bli mördare. Men vi blir inte ens det nu. Vad är detta? Skitsamma. Nu ska vi mörda mördaren i alla fall. Det känns som folk har blivit bättre på detta. Och det snart kommer det. Snart kommer det nya banor till Murder Mystery. Jag tror det kommer att vara två nya banor. Lite nya bugfixar och lite nya features. Det var det jag läste i alla fall på deras mail jag fick av dem. Så, dags att samla guld. Frågan är, vad är mördaren? Det är inte någon av de två. Spring du och göm dig där bakom. Du kommer ingenstans om... Han är jätterädd nu. Nu sticker han. Hello, jag springer om dig. I'm running. Jag fick inte den. Där har vi guld. Apan kan... Oh, titta vilken söt apa där. Boom. Titta. Där. Boom. You win. GG. Här tar jag kort på apan så vinner vi ändå. Ah, vilken grej. Nu vill jag vara mördare. 34% chans. Den här är helt okej. Jag säger det varenda gång, men jag älskar den här banan. Jag hatade den i början, men nu har det faktiskt blivit lite bättre. Screen, kom hit då. Innocent. Vad är detta? Det får inte gå till så här. Det får icke gå till så här. Mördaren får sitt svärd om 5, 2, 1. Där får mördaren sitt svärd. Och vem är mördaren? Var det här inne man kunde gå in i? Nej, det var inte här. Någonstans var det då. Man kunde ta sig in. Nej. Jag har dött hela tiden. Och det här är inte fair. Det här är icke fair. Då ska vi se. Oj!
den här banan. Mördarchans 33. Jag vill inte vara mördare på den här. Snälla, säg att jag... Nej, jag är inte sent. Det är mycket, mycket bättre. Mycket, mycket bättre. Så. Där. Här nere guld. Jag behöver guld i mängder. Frågan är om vi springer in här inne så brukar jag trilla guld. Lite som... kan vi hoppa in i de här förresten? Amen du! Det där var ju väldigt onödigt. Oh no. Du, blir vi inte mördare på 46%? Då vet i fasen alltså. Nu ska vi vara mörda. Nu ska vi mörda. Nu ska vi mörda. Hallå! Kom igen nu. Det är ju innocent hela tiden ju. Och är det holländska de pratar nu? Eller är det något sånt där? Uldum. Cockpits Uldum. Cockpits Uldum. Mördaren har svärdet. Vi behöver ha en guld. Och fasen tar det om du mördar mig nu. Nu ska vi se. Nej, han klarade sig. Klarade sig. Uh-huh. Hopp, see daisy. Var det mördare här någonstans eller? Va? Vem? Hopp, see daisy. Nu tog jag inte guldet där uppe. Så där. Ner med den är det så många. Där har vi guld. We got gold over here. Oops. Like a pro. Like a pro. Så, där har vi guld. Vi har guld här. Vi ska ha en pilbåge alldeles strax. Nej. Right then. Guld. Där. Nej. Nej, jag vågar inte. Ouch! Jag såg ju dig. Jag var ju därifrån. På väg därifrån. Fasen. Jag såg en svingen så är det. Ah. 49%. Nästan 50%. Nu borde vi kunna bli mördare. Nu ska vi se. Kan vi bli det? Detektiv. Detektiv. Så. Anledningen till att det är bra att ta guld hela tiden är ju för att mördaren kan ju också bli eller skaffa pilbåge. Vilket innebär att han kan plocka guldet för personer som är innocent eller detektiver och på så sätt gör att han inte kan bli dödad. Så enkelt är det. Där är någon. Hopp. Hopp. Var mördas det någonstans då? Jag har ju en pil. Båge. Det är inte han i alla fall. Det är inte den gröna. Jag skulle gissa på att det är Princess Papapaya. Papapaya kokonat. Där har vi guld. Åh, vi har jättemycket guld. Det är ingen spring här, eller? Upp. Där ska vi se. Math Dragon 200. Math Dragon 200. Jag tror det var han där i blått. Det ser ut han, kolla svärdet där nu. Och kommer han själv upp där så är det han.
Mm-hmm. You win. GG. Vad står det? Math Dragon. Det var han, Math Dragon. Hero Princess Papaya. Detektiv. The Jinx. Oh yeah. Oh yeah. Nu då har vi 41% chans och var mörd. Oh, den här banan vill jag bli mördad på. Snälla. Snälla superspel. Gör mig inte mördare på den här. Så, kom igen. Yepsie daisy. Där. Innocent. Igen. Vad är detta? Jag fattar inte detta. Vi har varit innocent. Vi har varit detektiv en gång, va? Men inte. Så. Mm. La dai dai da. Vem är mördaren här nu då? Vi springer upp. Jag tror vi snikar lite guld här uppe. För att på så sätt få oss lite. Nu har de säkert snott. Ja, men nu är alla här uppe. Då drar vi ner. Vi drar ner. Nu är det någon här inne som blivit mördad på bordet. Så. Nej, men snälla du. Det här går inte bra idag. Det är att gå urkast. Men jag vill inte. Jag vill inte bli mördad på den här. Snälla. Inte den här. Gör någon annan. Men inte den här. Jag är mördad. Ja. Då ska vi se. Då är det bara till att börja mördelera. Vi behöver ha guld i alla fall. Innan vi börjar mördelera. Då behöver vi ha guld. Så vi kan åka fram och tillbaka. Hur ser det ut här? Nej. Bam, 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 bam. Ooh. Där ja. Det gick ju bra. Det gick ju skitbra. Där. Bam. Oho. Vilken match. Ohohoho. Det här. Så ja. Uh-huh. Där, hur många är det kvar? Det är 3 kvar. Där. Visst var de bra. Vi är 2 personer kvar. Eller innocent 2 stycken. Där. Nu ska vi se. Var är de någonstans då? Här någonstans. Player. Var är personen? Hmm. Var de gör? Oh, Lucky Block. Lucky Block. Alright. Ah, det här är ju bowlocatorn. Där ligger du och sover. Så. You got the compass. You got the compass. Det är bara 2 personer kvar. Oh. Vad är personen nu då? Vi sticker bort till andra sidan. Hinner vi. Är det här borta? Va? Nej, det är inte där. Utan de kommer. Där borta. Så den borde komma ner här då ju. Kolla nu. De sprang tillbaka. Hmm. Nu sticker de hit bort.
Jag tror de åker den banan nu, faktiskt. Så vi skulle... Bara de inte springer runt. Sticker de en gång till, eller? Vilka fegisar! Vi sticker efter. De kommer ju. Där ska vi se. Oh nej! Nej! Jesus. Den där var skitbra match. Det var skitbra match som slutade dåligt. Hörrni, jag tror vi sätter stopp där för idag. Hoppas ni gillar när vi spelar Murder Mystery. Skriv det i så fall i kommentarerna. Glöm inte att trycka en tumme upp heller. Glöm heller att kika in Discorden som finns i, länk till den finns i beskrivningen allra längst upp. Så spelar vi tillsammans därifrån. Ha det bra. Hej då.